Ja, då är vi på plats här vid på Fisktorget, centrala Karlskrona, där vi nu har vår isbana på plats som är öppen att åka på nu för allmänheten. Vår förhoppning är ju att det här ska bli en mötesplats som lockar och inbjuder till fysisk aktivitet. Att det blir ett positivt inslag för boende och besökare i Karlskrona. Ung såväl som äldre, barnfamiljer. Själva ytan är 280 kvadratmeter som det finns att samsas och åka på. Och det känns extra kul med tanke på kommande vecka med lov att den är åkbar nu. Och under lovet så kommer det finnas möjlighet att låna skridskor och hjälmar. Och det kommer finnas på plats här vid mellan 10.00 till 17.00 måndag till fredag. Och kommer alltså vara gratis att låna.